hestene, alle oppa, alle mine esklinger, og familien og slekten. Ja. Jeg heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det. Idag är en måndag idag, just det. Datum är den 25 mars idag, just det. Nu jag vill bara säga om det här är YouTube vlogg kanal 2024. Ja, just det. Det här är min beskrivning. Ja, just det. Men här är YouTube kanal 2024 nu. Det här nu. Ja. Ja, det är bara så. Och rörde på det. Och jag kunde fixa mina jag ska fixa med våra låtar lista på Spotify. Spotify lista. Ja. Det är bra. Och börja. Nu börjar med allt bra nu på kvällen idag. Jag har tränat. Jag är på gymmet istället. På tisdagen då är jag kaféet igen. Ja, just det. Då är jag påsk disco. Disco med jag. Ja. Där jag vill gå på det. Ja. Just det. Och det fick jag där också. Nu ska jag prata om Kostas som fick inget svar med mig. Nej, därför jag har försökt att nå till Kostas för att Kostas han vill ska komma om du pjuder mig om mitt fest hos mig hem på 1 april. Ja, det måste jag berätta för Kostas då. Ja, det är bra. Jag är prenumererad med kanal, lacka och jag skickar alla länkar studio till mig. Och till skriva och kommentera förskott med mig. Och till jag tänkte att det skulle, men alla vänner ska skriva till mig om kommentera här kanalen och Jättestudio-appen också. Ja, det är bra. Sök på mig Timmys videokanal 2024. Just det. Ja, det vill säga vi kan höras på tisdagen. Ja, det är på imorgon då. Ja, tisdagsdagen ska jag göra på musik. Kan man säga nya Melodifestivalen 2024 musikvideo låtar ska jag göra på tisdagen. Tisdags på dagen på badia. Ja. Jag ska göra två låtar jag. Ja. Vi ses där på musik till. Det är bra. Så puss. Jag
Jag älskar er alla mina fans och vänner, kanalen eller tittarna, just det. Nu ska jag se på film lite stund och mina låtar också. Ja, det är bra. Puss.